Ja, hallå där! Och då kör vi mina favorit-LP-skivor på G. Och vi börjar fullt ut här med två plattor med artisten Gary Moore, Run for Cover och Wild Frontier. Den kom 85 och denna kom 87. Så att det är några år emellan. Bägge skivorna är suveräna. Run for Cover har bland annat just låten Run for Cover. Men även så har den också Out in the Fields. Wild Frontier har ju Over the Hills and Far Away. En riktig höjdarlåt. Men även hela plattan är väldigt bra. Jag har spelat dem jättemycket. Run for Cover har också Empty Rooms, men i en förkortad version. För att den långa versionen är med på en tidigare skiva. Det som skiljer är typ 2 minuter, så att den är 4 minuter på denna och 6 minuter på den långa versionen på en tidigare LP så att säga. Så att, men Gary Moore som sagt, superbra artist. Sen har vi Genesis. De har gjort många bra skivor, men jag väljer ut denna faktiskt för att representera dem. Typ Invisible Touch. Jättesnyggt fodral också. Och superbra låtar också. Även B-sidan är riktigt bra tycker jag. Så att den låg också högt på topplistan när den kom. Så att ja. Så har vi George Harrison. Den största hiten härifrån var ju Got Myself Mind On You. Jag tror att det var meningen att han skulle ha den med i Traveling Wilburys, men sen så blev det inte så. Men det gör ju ingenting. Det är i alla fall en bra platta, absolut. Så att bra rock, sydstatsrock kan man väl kalla det för, tror jag. Sen har vi Geordie. Som är också rock, sydstatsrock kan man väl kalla det för. Där har vi en från AC/DC, Brian Johnson, som är med bland annat. Jag tror att det är inte alla som kanske känner till den här gruppen sådär väl. Men jag kan ju säga att om ni ser den på second hand eller loppisar och så är den definitivt alltså värd att köpa, för att det här är riktigt bra rock kan jag säga. Jag menar, de gör en bra version av House of the Rising Sun. Bland annat. Och det är 8 låtar totalt. Men ingen av låtarna känns som utfyllnad. Utan alla känns liksom som de har hört till skivan helt enkelt. Vilket är bra betyg. Sen har vi två skivor med svenska gruppen Ghost. Det är Melodious Hårdrock. Detta var första skivan jag köpte med dem, Meliora. Största hitten från denna skivan heter He Is. Det är en sån här riktig powerballad kan jag säga. Det är också rätt häftigt här med, för den har en sån här folder med lite teckningar och så. Det tycker jag är rätt häftigt och så. Det här är lite, inte, det är inte dark metal, men det är lite så här. Texten är lite så här mörka så. Om djävulen och lite så här är det. Men i alla fall. Jättecool skiva så. Superbra. Sen har vi en Maxi-EP faktiskt. Popstar. Där de gjorde några egna men också en hel del covers. Missionary Man, den som Eurythmics gjorde.
är superbra version här. Square Hammer, också riktigt bra. Nocturnal Me, superbra. Bible, ja alltså det är ju så. Det är suveräna låtar, även om den är lite kort eftersom det är en EP-skiva typ, maxi-ish. Men det gör ju ingenting. Sen har vi Gianna Nannini och detta är en sån här The Best Of helt enkelt. Hennes bästa låtar. Imachi var ju en stor hit på trackslistan och det var väl den största här i Sverige. Tror jag. Härifrån denna skivan i alla fall. Man hade väl någon annan som kom efter denna som också var ganska känd. Så man, jag tror att denna var mest känd faktiskt. Sen har vi lite, ja lite pop, lätt pop, lite så här, lite utomlands, lite så här, lite trevligt så här. Största hitten med dessa var ju Son of Jamaica som även skivan heter. Låg ganska högt upp på Sverigetoppen när den kom. Lite trevlig trallpop kan man väl säga. Så. Ja. Sen har vi lite hårdrock igen. Great White. Också jättebra platta. Lite förvirrande här på baksidan. För de har skrivit lite sådär knasigt. Men var titlarna börjar och så. Eller vad de heter och lite så här. Men ja, ja. Så är det. Så kan det vara ibland. Men bra rock i vilket fall som helst. Sen har vi lite svensk lättpop. Med Grymlings. Mitt bästa för dig har vi ju där bland annat den största hitten. Lite så. Faktiskt bra låtar så. På Grågefält sjunger jättebra här. Lite så, Mikael Rickfors är ju också med där. De bestod ju av dem där så att, ja. Så att, bra svensk pop helt enkelt kan jag säga. Och sen folks så har vi en stor grupp som var här i Sverige då. Gyllene Tider. Jajamensan. Och detta var ju det första albumet som kom. Och redan där så var det ju liksom topplåtar rakt igenom i stort sett. Tycker jag nog. Jag menar, ja. Superbra låtar helt enkelt. Den är ganska sliten för jag har spelat den mycket. Men det gör ju ingenting. Så nu har vi Swing and Sweet. Och som ni ser så är den extra grej här. Som är lite annorlunda. Ja. Denna gavs ut som extra EP till den här albumet. För de första 1500 exemplar tror jag det var som hade denna. Och jag fick den julklapp. Och med denna då till också. Swing and Sweet. Jag för mig att den satt på framsidan så. Eller klistrade eller någonting. Jag kommer inte riktigt ihåg men jag tror det. Men i alla fall, det är topplåtar rakt igenom på denna också faktiskt. Riktigt bra. Det finns ju även på CD och då så är de EP-låtarna med då på CD:n och så. Plus några singlar som kom ut också när den kom. Så att, ja. Och sist då så har vi en... det är lätt pop kan jag säga, men det är så här lite komikare. De driver lite med en del svenska låtar och även utländska låtar
Bland annat så är det en fransk låt som heter Jet Chaimé eller någonting. Jag kan inte riktigt hela titeln, men de gör en version av den här. Det var en kärlekslåt bland annat, vet jag. Sen har vi en rolig version av Beatles och Bladi och Blada och lite andra saker här. Och det är en ganska rolig skiva. Fast den, man kan inte ta den på allvar direkt om man säger så. Men ja, det finns viss komik här. Så att, det är en sån skiva man skrattar lite åt när man lyssnar på. Men det är också bra musik också. Kanske kan sägas lite som en skamskiva möjligtvis. Eller så, liksom så här. Men ja, den är i alla fall rolig. Så att... ja, och i nästa videoklipp som kommer snart så kommer jag prata om singlar och maxisinglar som jag har på G. Ja. Så blir det.